gärna en kommentar här nedanför vad ni vill att jag ska spela in för något. Vill ni att jag ska baka något speciellt? Eller visa mer av mina bakvideor? Eller vill ni att jag ska gå ut och filma mer och göra något mera ut-grej? Eller vill ni att jag ska prata om något speciellt ämne? Som för inte så länge sedan så pratade jag här på kanalen om olika rädslor. Så den får ni jättegärna titta in på. Ni kan också ställa frågor till mig personligen. Det går jättebra. Så kan jag också göra en film utav det. Ha en bra dag och glöm inte skriv. Hej då!